Ja, på fjärde försöket så kom till slut försäsongens första seger, och det krävdes att Eddie Larsson var med i truppen, eller vad säger du själv, Eddie? Hur var det att vara tillbaka i matchspel? Nej, man glömmer bort hur jobbigt det är att spela match. Alltså, det är lite skillnad mot att träna, så att, nej, men det var skönt att vara igång igen och få vara med och bidra med grabbarna. Jag tycker att många som gör bra insatser idag, så jag tycker väl att min egen insats är väl sådär, men överlag så är det bra. Vad är det som funkar bra just idag? Jag tycker vi håller lite bättre i pucken och vårdar den lite bättre, och de får jaga lite mer, och vi ser ganska strukturerade ut, tycker jag, så att det är mycket, mycket att ta med sig. Och det är ju bygdens pojk som kliver in och avgör till slut, Kalle Östman också, som lite kronan på verket, eller hur? Ja, han har skrivit den där hela dagen här, så att det var väl dags att han fick göra det, så att det är kul. Det är kul att de får visa upp sig här, och för småklubbarna som verkligen bidrar med folk upp till SHL, så att det är roligt att spela de matcherna. Och fyra matcher in här på försäsongen, du har suttit vid sidan av, vi tre av dem som sagt, vad tycker du har sett hittills? Nej, men jag tycker vi tar steg. Det är klart att matcherna innan är vi inte nu. Klart man vill vinna varje match som man kommer ut till. Så jag har inte varit helt nöjda. Sådär. Men vi har fått mycket video på och vi vill göra bättre och vad som fortfarande funkar hyfsat. Liksom. Och jag tycker att vi får ihop mycket grejer. Så att, stort steg i rätt riktning. Så det är bara fortsätta. Nu väntar en ny match på hemmaplan på lördag. Återigen en lite mindre ishall. Ännu mindre ishall än den här faktiskt. Det är Clas Ohlson Foundation Arena. Och returmöte och chans till revansch mot Vålerenga. Tankar inför det som väntar där? Ja, men precis. Men kul att spela hemma framförallt. Det här är också typ som hemmamatch för oss. Men extra kul att spela in i Leksand igen. Då. Så jag tror att det inte kan vara i den stora hallen. Men så är förutsättningarna just nu. Vi får göra det bästa av det. Men det ska bli kul att spela inför folket hemma där. Och i samband med matchen så har vi även tröjsläpp. Du är en av få som har sett årets matchtröja. Vad kan du säga om det? Jag tror att folk kommer bli grymt nöjda.